Vet ni vad vi ska göra idag? Jag vet. Säg då! Vi ska åka på loppis! Första loppisrundan i Örebro! Jag ska den här vägen, den är så himla mysig. Så första stället jag ska ta med dig till mamma, det är Erikshjälpen. Och jag har redan tjuvat, jag har varit här en gång redan. Den jäveln! Nej, i det här stället. Nu har jag ju för sig sett allting, jag såg det ju för typ en vecka sedan, så att jag menar... Men ja, det har du jag... har inte sett det! Nej. Och ni har inte sett det! Det är viktigaste. Och var finner man Elin? Alltid! Filip, går du med på det här? Visa honom inte! Typ korgarna och allt sånt där och använder för att lägga i andra saker i butiken. Tänkte alltså, du på den där eller? Nej, men jag tänkte typ på den och som du var vid ett annat tillfälle som där nere som jag såg den. Jag bara såhär, det är den jag vill ha den! Får jag hälla ut alla precis, grejerna som typ, är i? Butikens exemplar! Jag, bara, jag var ju här för typ 5 dagar sedan och skulle börja redan plocka på. Åh oh, fan, jag är sjuklig. Heller. Så det blir lite kul. Lite kul. Det blir jättekul hörni. Det här jävlar med vad kul det blir. Redan här ser det trevligt ut. Det ser jättetrevligt ut. Jag tycker att det ser ut som en hjälm. Du. Någon sån här beriden ryttare. Precis. Nu då mamma. Nu kör vi. En second hand haul av allting som vi har kikat på här. Och jag kan säga nu att jag har sparat lite saker också som jag har hittat på tidigare second hands. Bland annat så var vi i Skara. Och sen så har jag varit, ja men lite sådär. Så att vi har liksom sparat ihop allting för att vi ska ha en riktigt rejäl second hand haul. Mamma, det är det kortet! Jag fick en kortlek. Feel good deck är det. Och så ska man dra ett kort card. Man ska dra ett card per dag. Och så ska man begrunda vad det står. Och jag har inga glasögon. Så. Men du har ju sagt nu att när de gör såna här grejer. Att om något kort trillar ur. Ja. Då är det kortet. Man ska blanda. När ett kort ramlar ur kortleken. Då är det det som vill prata med mig. Precis. Och hon fick den här julklapp. Så det har ingenting med second hand. Nej, men vi tänkte att det kunde vara kul att ta med den nu. Today's mindset. I can do anything. Yeah! Vi har precis flyttat till Örebro så det var liksom första thriftrundan nu. Eller vad ska jag säga? Jag var ute en sväng före mamma och var bland annat på Erikshjälpen. Och det var den butiken som jag också tyckte absolut
mest om. Det var liksom väldigt stort, man hade både möbler och så här mycket små inredningar. Ja, men liksom det fanns allt. Och det var så mycket folk när du följde med. Det var mycket mindre folk än jag var där. Det var lördag, och jag säger bara det, alla ni som gillar loppis, Gå inte lördag eller söndag om de har öppet söndag. Och sen så kan man inte backa ett steg utan man råkar kliva på någon. Och så kan man inte filma. Nej. Så viktigt. Men alltså typ, när jag var där första gången så hittade jag lite grejer. Bland annat så hittade jag den här som mamma sa var ett insynsskydd. Mm. Förr gjorde man så här. Då tog man fina dukar. Och så spände man upp den på en träram. Och så ställde man den i fönstret. För att inte folk skulle se in. Så kunde man sitta där innanför fönstret och spana på folk som gick förbi på gatan. Utan att de såg att man satt där. Precis. Och jag tyckte att den var så himla fin som en tavla. Mm. Den här kostade 65 kronor. Och jag var först här bara. 65 spänn för någonting som är liksom... Jag vet inte, men så tyckte jag att det var så himla unik. Jag bara såhär, vem fan har en sån här tavla? Och nu är jag skitglad att jag köpte den. Alltså, den är jättesnygg. Så fin. Först, jag får bara se vad vi har den. Här. Just det. Den är så otippad dig. Ja. En sån här. Som man kan stoppa in brickor i. Och sen så när man håller den närmare så har den som en liten trä... en stång igenom här. Och så... Har en korsning på sig. Och på baksidan så är det ingenting alls. Och det roliga var att vi pratade om hur vi skulle förvara våra brickor. Och du bara, du föreslog en sån här. Jag bara, nej gud vad farmor. Ja. Och så såg vi den här på Eriks hjälp. Och jag bara, det här var fin. Du bara, ja det var precis det jag menade. För har man ont om plats i köket till exempel. I skåp och lådor och sånt där. Då kan man hänga det på väggen. Det gjorde man förr. Mm. Det gjorde min mormor. Och det kommer jag göra nu. Sen var jag ute efter belysning. Först hittade jag den här lampan som har en sån här typ QLED på. Skitsnygg. Och det roliga var när jag kollade på just belysning och sånt här. Så alltid när jag varit ute innan så har jag behövt leta efter saker som är specifikt så här stilrena för att det ska passa hemma. Men den här gången så bara... Alltså allting som ser så här gammalt ut och som mormor skulle ha kommer passa perfekt i huset nu. Så att, som den här till exempel. Och den hade jag definitivt inte valt liksom om det hade varit i samma typ av QLED så här. Den här hade jag inte valt om det hade varit så att jag bodde kvar i lägenheten i Nacka till exempel. Och så funderade du på att måla om den? Ja, för att jag tyckte att träet var för gult liksom. Men sen när jag fick upp den i vardagsrummet så såg det skitbra ut ihop med golvet och ja, spisen och sådär. Jättesnyggt och jättefint ljus blir det med den här skärmen. Precis, så nu så passar plötsligt allting som finns på second hand. Så passar jävligt bra hemma, så det är farligt. Mycket farligt. Och som sagt, Elin var i farten. Och jag såg det här när jag var ute på första rundan. Och jag tänkte att den var schysst, men jag visste inte vad jag skulle ha den till. Och sen så var jag hemma och fixade lite. Och då insåg jag att det hade varit schysst att ha en bricka eller en korg där man kan ha så här papper och sånt i. Som man typ räknar och sånt. Ja, det också. Jag tänkte på så här kopiatorblad. Ja, det också. Ja. Och då tänkte jag, ja, men jag såg ju en på Erikshjälpen. Och så sprang jag in. Och så fanns den kvar. Oh! Och det var hennes. Så bra. Det roliga var att när hon kommer hem med ytterligare en korg. Så säger Filip. Elin, vi måste snart börja göra någonting åt det här. Ja, typ kör. En korg in, en korg ut. Att man skulle typ så här märka alla korgar så att man vet vilka som är liksom checked in. Så att om han såg någon som inte hade märkning, för det är bara han som skulle sätta märkning. Så bara, Elin, var det här? Nu måste du plocka ut någon annan. Ja. Jag hade samma dille på ljusstakar en gång i världen. Jag var tvungen att göra strikt... utrensning och sen så får jag inte köpa något mer. Men jag har så svårt för det, för då går jag förbi på loppisar och överallt och jag ser bara ljusstakar och hon ser bara korgar. Sen så hittade jag handstöpta ljus. Jag vet inte varför, men ibland så får jag en sån här känsla av att så här, det blir lite suspekt, för att varför har inte någon grabbat de här före mig? Alltså det liksom... Vad är det för fel på dem? Vad är det för fel på dem? Så att jag köpte, och vad blir det nu, 2, 4, 8 stycken när jag var där första gången. Och sen när jag kom hem med dem och insåg hur jävla snygga de var med allting hemma, då köpte jag
resten av dem som fanns när du och jag var där. Precis. Så att jag bara, okej, okay, så efter korgarna då, så styrde jag kosan mot ljuset. Ljuset. Och då var det typ några som stod där och kollade på andra grejer och jag bara, de ska jag ha. De är mina. Precis. Sånt. Så nu har vi, förutom det åtta, så har vi också 2, 4, 6, 8 till. 16 alltså. 16 härliga ljus. Och så den här lilla korgen. Korg! Va, vad menar du? Inte jag som en korg. Jättefin, typ att, söt liten sak. Jag har ju ingen liten korg. Jag tänkte att man kanske kunde ha den och ha nycklar och lite sånt här i. Ja, jag tänkte mig lite kakor, du vet. Ja, de vi äter ju inte kakor, har vi diskuterat. Om vi fortsätter på korgtemat nu, så hade jag ju som sagt hittat lite grejer innan vi flyttade till Örebro. Bland annat den här sjuka saken. Ta emot, mamma. Can you see this? Ja, men du visar den bra, hör du. Det här är en gammaldags tvättkorg. Som, roligt nog, så hittade jag den. Jag ska se om jag kan försöka komma in i bilden. Roligt nog så hittade jag den här första gången när du och jag var i Skara och filmade den där second hand. Ja, men jag tycker den är snyggare. Jag tyckte nog faktiskt också det. Tänk att ha den här stående nedför sängen och så slänger man kuddarna. Och överkastar. Om man hade ett större sovrum, vill säga, som de här två har. Yes. Men sen så var vi där igen och den här second hand butiken skulle slå igen tyvärr. Och då redde de ut typ allt de hade. Och då visste vi att vi skulle flytta till det här huset, så jag bara, jag tar den. Nu är den min. Nu tar jag den. Ja. Och så har du förvarat den. Halva reapriset. Så jävla bra. Om du ska fortsätta på Skara. Skara temat och lite sånt där, så har jag köpt en gammal ram. Så här ser den ut i metall. Har suttit en liten lapp där. Tror den kostade 20 kronor. Så man kan ställa upp och så. Jag har inte satt någonting i ännu, men någon gång. Jag känner så här också när man liksom hittar saker second hand, att man måste låta dem få vara och mogna till sig, ja, vad man vill ha. Och så man kan inte bara lämna saker bara för att jag inte har en bild just nu. Utan det här var någonting som jag kände så här, att jag kommer vilja hitta en sån här. Jag måste bara, ja, men som du säger, mogna lite. Och mamma, apropå dina favorite ljusstakar. Ja. Så har vi. Och det där är en utav dem. Verkligen. Alltså jag är så förälskad i den här formen. Och jag har redan visat den här på Instagram. Och den har fått så, det är så många som har kommenterat den. Jag förstår varför, den är så läcker. Mm. Och när den tänd, man bara, åh. Den är magisk. Magisk fan. Så den här hittade jag, inte i Skara, den hittade jag på Myrorna i Stockholm på Söder för mig. Också från Myrorna så hittade jag den här kannan. Fokus, please, thank you. Det är underbar. Så kan man ha den som vas, eller man kan ha den som förvaring och ha pennor i. Man kan ha en liten blomma. Ja. Eller om man vill ha. Använda den till den är till för liksom. Vad har vi nu på din sida? För nu kommer vi tillbaka till Örebro här. Och då var vi bland annat på Myrorna in i stan. Ja, och det var härifrån Myrorna. Grillbestick. Med sådana här typiska grillbestick som är väldigt bra att ha. Och det bästa med de här tyckte jag, att de är snyggare nu när de är så här lite vittrade. Alltså färgen, de är inte, de har inte den här starka, som jag äger ett par sprillans nya sådana här, och de är alldeles roströda i skaften. Ja. De här, den här färgen gillar jag. Och så är det bra grillbestick, vässade äggar. En ljus släckare. Det är svårt det här med ansiktsigenkänning. Jag dyker undan. Sådär då. Det är en ljusläckare som man kväver lågan med. Så hade den väldigt fint handtag, tyckte jag. Smide. Precis. De är ju massproducerade, men de är fina. Ja. Två lyktor. Tänker att de här kanske kan få stå här nere. Så det finns för dörren när man kan man tända dem på kläderna sådär. Från det. Ja, men jag kände så att vi har ett utrymme bakom köksdörren som det inte går att liksom göra så mycket med. Och då tänkte jag att det kan vara smart att ha en spegel där. Så då vill jag bara, hej, nu ser ni våra skitiga sovrum. Jag kanske ska vinkla det åt. Så det är alltid svårt med speglar. Åh nej, shit, åh! Jag vill bara ha en avlång spegel med en ram som jag kanske kunde fixa någonting med. För det här var också så här, jag var inte jätteförtjust i färgen. Men på baksidan så kan man se att man kan ta bort glaset precis som i en ram. Så att jag bara, yes! Då
Då kan jag ta loss den och bett sen om jag vill. Så jag kanske ska göra en mörkare, vi får se. Och så kostar den 40 spänn också. Så det var från Stadsmissionen. Ja, just det. Marieberg. Men det här, jag kände egentligen att Stadsmissionen där var bättre om man är ute efter kläder. De hade väldigt mycket och det var välsorterat allting. Är ni ute efter kläder, då ska ni åka dit. Mm. Helt klart. De hade lite inredningsgrejer. Det kostade mer. Lite dyrare. Men. Vill du visa? Jag ska ta fram ett ljus. Sån ser den ut inuti. En keramik. Ljusstake. Så kan man ju ha värmeljus i de här också. Jag byter ut den. Inte lite. Värmeljus. Vad fint. Eller hur? Det var nästan en tjusigare så. Nej, det beror på vart den står i och precis, för sig. Står den här så kanske det är snyggare med ett ljus. Ett ljus? Så hittade jag en glaskål. Och jag brukar inte köra på vitt glas. Jag är ganska så här att jag vill ha robusta saker. Keramik. Trä. Precis. Men nu kände jag bara att för att bryta upp det hela. Att det kanske kunde vara lite trevligt att ha ett glas som står in till liksom. Så att man kan ha godis i den. Eller smycken. Eller pads. Eller ja. Vad som helst. Jag tror att jag kommer ha den här inne faktiskt på en av våra byråer som vi har. Det är väldigt snyggt att ha ihop med keramik och smide och korgar. Och jag tycker att det ska ge lite kontrast. Jag håller med. Så det var lite det jag tänkte också när jag gick på den. Att så här, det är inte det jag brukar ta men... Nej, precis. Ja. Det brukar hon inte. Nej. I promise. Jag vill visa en till grej när du ändå är här. För att min mamma, hon är världens schysstaste. Hon äger en pryl till hemmet som jag har varit förälskad i så länge. Den har varit hennes mormors. Kan du berätta lite så ska jag hämta den. Min mormor var född och uppvuxen på en lantgård utanför Kumla. Väldigt lägligt. För det var så här förr i världen när man var ute och reste. Då hade man inte alltid resväskor. Utan man hade koffertar. Den här är gjord i spån. Med handtag så här. Som, och så står det Kumla 1900 någonting. Och från Krylbo 304. Till Kumla. Ja. Och hon bodde och jobbade på ett sånt här pensionat. Utanför Krylbo. Så när hon åkte hem till Kumla, då hade hon, packade hon i den här västkistan. Så står det Hanna så, Finström här. Det var min gammal mormor. Då var, oj. Hanna Finström. Och då så hade man den här. Och så packade man den som en resväska, fast det var i en kista. Och så lastade man den här på resegodsvagnarna på tågarna. Man behövde alltså inte släppa med de här in på tågvagnarna. För man lämnar in det i resgodset och sen så hämtar man ut det i resgodset. Som på flyg. Precis, som på flyg. Och nu har jag fått låna den, mamma. Ja, och hon ska få ha den så länge hon behöver ha plats. Så so happy. Mamma hade den stående uppe på vinden. Alltid. Med massa skit i. Mamma, va? Varför har du den där? Jag har ingen plats, säger hon. Och då är jag bara... Alltså jag gillar ju den både för att liksom, det är i tiden nu. Mm. Men också för att... Det, ja, men alltså, den kommer ju ändå från släkten. Det är inte bara någonting som jag hittar på second hand. Utan det är ändå min gamla mormor som har haft den. Ja. Det står hennes namn på den. Det står vart hon har rest någonstans. Det är ju skitcoolt. Och nu så står den, kommer den stå här i våran övre hall, om man ska säga. Och... Utanför Örebro och... Kumla. Så nära Kumla. Ja, den har nästan kommit hem. Precis. Nej, men jag tycker så här. Tack för att jag får vara med, Elin. Tack för att ni har tittat. Tack för att ni orkar igenom alltihopa. Nej. Kul att du var med. Det är liksom, det blir lite mer, vad ska man säga? Ärlig gäst. Ja, men alltså, ofta så blir, jag tänker på det väldigt mycket när jag filmar. Att det blir bara jag, det är bara jag som snackar hela tiden. Att jag typ tänker att... Det blir inte så levande. Mm. Så därför tycker jag att det är kul att du är med nu. Ja. Och de gillar ju dig, det vet jag. Det är tur det. Du är ju en liten charmknopp. Jag har det i mitt CV. Jag har det i mitt CV sen. Marie Kero, charmknopp. Så, ja.
Vi ska fortsätta hänga idag och bara ha det mysigt ute på landet. Och ni får ha en superfin dag, kväll, morgon, whatever det är när ni kollar på den här videon. Och så ses vi snart igen. Bye bye. Nu tänker vi förekomma. 3, 2, 1, 0.